Han blev en världsberömdhet år 1956 med Sommarnattens leende. Alla slags belöningar och hedersbetygelser har tillfallit honom. 3 Oscars, Jungfrukällan, Så som i en spegel, Fanny och Alexander. Titlar, festivalpriser. De berör honom inte. Det har inte hjälpt mig. Det är klart jag kan känna mig väldigt hedrad av att vara hedersdoktor här och professor där och få hederslegionen. Ingmar Bergman, nous vous faisons commandeur de la Légion d'honneur. Jag chartrade ett flygplan från München till Paris. Och sedan kom precis då till den här ceremonin. Som i och för sig var väldigt pampig och väldigt stilig. Och sedan, förstår du, så måste planet landa i München före klockan 22 på kvällen. Därför att då stängdes flygplatsen. Då stod alltså flygplanet och väntade ute på Le Bourget. Och då, när den här ceremonin var över, så tog jag Ingrid i näven och sedan så fick vi åka med en av presidentens bilar med flaggor på och med 2 motorcyklar före och 2 motorcyklar efter, förstår du. Och de körde alltså mellan 80 och 90 i timmen med saftblandarna på, alltså de här poliserna. Och du vet, rakt igenom, och alltså alla bilar vek undan. Alltså när vi kom farande, och vi körde alltså på enkelriktade vägar, gator åt. Vi gjorde alltså Élysée-palatset, Le Bourget på 9 minuter blankt. I den värsta kvällstrafiken. Och jag vet att då kände jag den obeskrivliga lyckan av att vara berömd. Jag tror att det finns en stor glädje i att arbeta anonymt. Men det går inte. Nej, jag menar i den struktur, i den sociala struktur vi lever, och där konstnärerna ju är infogade, och i det mediasamhälle vi lever, så är anonymiteten otänkbar. Och det kan ju också finnas för många en inspiration och en stimulans i att inte vara anonyma. Jag tror att jag skulle ha trivts bättre med att vara anonym. Å andra sidan, dina filmer, det finns ju en personlig signatur i dem, vilket ju inte finns i det här katedralen i Chartres. Jag menar, man känner igen Bergman. Ja, men det är just det. Alltså jag befinner mig i en situation där anonymiteten är otänkbar. Sen är det ju en annan sak att när du så småningom hamnade i balans, alltså ekonomiskt och så fanns det kanske en viss fördel någonstans ibland av att du var Ingmar Bergman. Alltså produktionsgörandemässigt, va? Jag tycker att det har alltid varit en viss fördel. Jag har alltid haft en viss fördel med att vara Ingmar Bergman. Jag tycker att när det nu är som det är och situationen är som den är, så är det bra. Så har jag haft glädje av att vara den här signaturen Ingmar Bergman. Sedan att jag ofta inte har någon vidare kontakt eller känner mig lite främmande inför den här figuren som är vänd utåt. Ibland talar du om dig själv i tredje person. Oftast så är det en för mig främmande figur. En som jag inte är speciellt
nära bekant med. Jag har ingenting emot honom, men jag är ingenting speciellt bekant med. Han är inte, när jag läser böcker så där, eller tittar på saker som skrivs om mig, så är det är främmande. Men när du hade någonsin inträffat att du begår handlingar som du tittar på, alltså det är som om det var en annan person som gör det. Alltså att du liksom delar vrede eller glädje. Nej, så är det inte. Så är det inte, utan mitt jag eller personen är nog genomkomponerad. Jag är i oerhört hög grad gjord i ett stycke. Sedan att i denna komposition det finns väldigt starka motsättningar och väldigt mycket kaos och väldigt komplicerade situationer. Karin Åkerblom gifte sig år 1913 med Erik Bergman, senare kyrkoherde i Hedvig Eleanora församling i Stockholm och hovpredikant. Ingmar Bergman föddes på Frankrikes nationaldag den 14 juli 1918. Han var ett söndagsbarn. Brodern Dag, sedermera diplomat, var 4 år äldre, syster Margareta 4 år yngre. Sina barndomsår tillbringade Ingmar i Stockholm, i Dalarna, men också i Uppsala. Det har nog alltid varit ett problem som jag har försökt att tackla. Vem är jag och varifrån kommer jag? Och varför har jag blivit så som jag är? Förstår du det bättre nu? Nej. Inte? Nej. Sämre. Mm. Mindre. Eller rättare sagt inte sämre. Utan jag vet mindre om mig själv nu än jag visste för 10 år sedan. Det gör jag nog. Men du har ju, vad du själv säger ibland, att du har övertagit vissa, hur ska vi säga, rollbeteenden från till exempel din far. Till exempel auktoritativa, alltså påstår du ibland i varje fall. Men överta är alltså, det skulle vara medvetet, det finns inget medvetet i det. Utan det är någonting som har blivit på det sättet. Jag tror inte att jag är så väldigt lik min far. Jag tror att jag är däremot, särskilt nu när jag har läst min mors dagböcker, så känner jag ju väldigt mycket igen att jag är oerhört lik min mor. Jag är kanske lik min far till utseendet, men jag är nog mest lik min mor. I alla fall tror jag att min konstnärliga begåvning, om man ska tala om någonting sånt, det är ju en sån fånig formulering. Men den har jag nog ärvt av min mor. Min bror, förstår du, blev ju på många sätt
en människa som skadades slutgiltigt och för gott på grund av den uppfostran han fick. Jag fick ju på ett sätt en liknande uppfostran. Nästan adekvat samma sorts uppfostran som min bror. Men jag lyckades nog klara mig bättre än vad han gjorde. Därför att han mötte denna uppfostran med aggressivitet och med försök att försvara sig. Jag mötte den här uppfostran med lögn och förställning. Smet undan. Jag smet undan alltså. Och skaffade mig en identitet som kunde vara acceptabel för mina föräldrar. Och försökte att lura ut hur mina föräldrar skulle reagera. Och dessutom så var jag en inpiskad lögnare. Jag ljög friskt och ohämmat och dessemellan så blev jag upptäckt och så blev man då häftigt bestraffad för de här lögnerna. Och sedan så gick det ett tag och så fortsatte jag fullständigt ohämmat. Och det var... Jag uppfattade, det var ju också syndbelagt och straffbelagt. Alltså. Så det är klart, jag uppfattade mig själv som en stor skit och en fähund. Men å andra sidan så var det ju ett bra sätt att skydda. Det var ju enda sättet jag kunde klara mig på. Knäpp ner byxorna, Alexander. Böj dig framstupa. Res dig upp, Alexander. Du har något att säga mig. Nej, Du ska be mig om förlåtelse. det gör jag inte. Då måste jag ju slå dig tills du kommer på bättre tankar. Kan du inte bespara oss båda en så obehaglig upplevelse? Jag ber aldrig om förlåtelse. Du ber inte om förlåtelse. Nej. Lägg dig framstupa, Alexander. Slå inte mer! Nå, ber du mig om förlåtelse nu då? Ja. Knäpp dina byxor och snyt dig. Justina, hjälp honom med näsduk. Nå, vad har du nu att säga? Alexander ber biskopen om förlåtelse. Tala högre, Alexander. Jag vill att alla ska höra din ånger. Alexander ber biskopen om förlåtelse För lögnerna och meneden. för lögnen och meneden. Du förstår väl att jag har straffat dig av kärlek? Ja! Kyss min hand, Alexander. Får jag gå och lägga mig nu? Ja, det får du. Men du förstår, för att du ska få tillfälle att i lugn och ro tänka över dagens händelser så ska du sova på vinden. Justina kommer att ordna med en madrass och en filt. Och klockan 6 i morgon bitti kommer Henrietta och låser upp dörren och så är du fri. Är det bra så, Alexander? Jag är högvärdighet! Mina föräldrar gjorde ju aldrig någonting av elakhet eller av grymhet eller av lust att bestraffa.
som jag kunde inbilla mig när jag var utsatt för det på den tiden. Utan de gjorde det därför att de med förfäran såg hur deras betedde sig. Eller framförallt deras pojkar betedde sig. Alltså. Men då måste det ju ha varit en fullkomligt fantastisk känsla av frihet för dig när du stack hemifrån. Ja, men då var jag ju redan väldigt skadad. Då var jag ju väldigt skadad och de skadorna satt ju i väldigt länge. Och jag märkte ju också att de här skadorna influerade på min yrkesutövning. Så att jag har oändligt lång tid av mitt liv har jag fått ägna mig åt att rensa upp efter min uppfostran. Och försöka behålla det som har varit bra. Därför att det var inte ett... Det kanske har gjort det intrycket ofta, men vårt hem var inte något helvete alltså. Utan vi hade också roligt, vi hade det bra, det var mycket fantasi och mycket glädje och musik och mycket människor. Vi fick ha våra vänner där och det var teater och... Så att jag menar... Och när far var på sitt goda lynne och inte så... Han var ju svårt manodepressiv alltså. Och hade oerhörda krav på sig själv. Men när far var glad så fanns det ingen människa som kunde vara gladare. Jag menar, det lyste omkring honom. Och mor kunde ju vara väldigt kärleksfull och sint och också medkännande. Klarsynt. Så att jag menar, det hemmet, de gjorde nog så gott de kunde. Jag menar, mina föräldrar var människor av god vilja. Men den uppfostran som vi fick, särskilt min bror och jag, den var ju ett helvete. Alltså det är ingen tvekan om den saken. Det delade vi ju med många av de generationerna. De blev bara inte konstnärer. De bara led. Ja, och sedan så skyndade de sig att förtrycka andra. Men det fanns ju vissa element i den här uppfostran, eller bristen på uppfostran som kom det i alla fall till viss nytta, eller man säger så. Det fanns musik, skådespeleri, det fanns teater. Ja. Alltså, och kyrkan är ju också en teater. Ja, nej, men jag kan säga så här, jag blev aldrig hindrad. Mina intressen för... Dels musik fanns i hemmet automatiskt. Och jag fick också den musikundervisning som jag, min lata as, inte tog vara på ordentligt. Men jag menar, det här att vi spelade teater och att jag hade min dockteater, det uppmuntrades alltså. Det var någonting som man gladde sig åt och som jag hade full frihet. Och det här med att jag var road av teater. Jag fick gå på teater. Jag fick gå på teater en gång i veckan. Jag menar, och jag gick så mycket jag kunde på teater. När jag ska sova på kvällen så kan jag gå genom mormors våning rum för rum och erinra mig in i minsta detalj var olika saker fanns och hur de såg ut, vilken färg de hade. Jag menar, jag kan också minnas ljuset, vinterljuset eller sommarljuset genom fönstren. Tavlorna på väggarna.
föremålen, du vet, det var en våning som var möblerad före sekelskiftet egentligen. Och det var ju väldigt mycket föremål. Det var ju den borgerliga stilen då, att inte en millimeter skulle vara obetäckt med någonting. Utan det skulle vara saker överallt. Det var det också i den våningen. Och det kan jag komma ihåg in i detalj. Alltså. Och det är egendomligt egentligen därför att min mormor dog ju när jag var 12 år. Alltså jag har inte varit i den där våningen sen jag kanske var 10 år eller 11 år. Men jag kommer ihåg den in i detalj. Och de här tingerna som fanns i den våningen, de har fortfarande för mig en magisk innebörd och betydelse. Och det använder jag mig ju väldigt mycket av i Fanny och Alexander. Och om man ska dra några konsekvenser av det, Jörn, så kan det väl vara på det sättet att hela min kreativitet är egentligen oerhört barnslig. Den bottnar i min barndom. Jag kan på mindre än en sekund kan jag förflytta mig ner och in i min barndom. Jag tror att allt vad jag har gjort överhuvudtaget som det har varit något värde i har sina rötter i min barndom eller dialektiskt, alltså en dialog med barndomen. Det finns ju, jag har aldrig tagit avstånd ifrån min barndom, men jag har ju fört dialoger med barndomen. Det är självklart. År 1944 utsågs den då 25-årige Bergman, som redan hade gjort sig ett namn i Stockholm, till chef för Helsingborgs stadsteater, en karriär som fortsatte i Göteborg, Malmö och småningom ledde till att han i januari 1963 utsågs till chef för Sveriges nationalscen, Kungliga Dramatiska Teatern i Stockholm. Samtidigt skrev och regisserade han filmer. Det var ett hektiskt liv. Men sen om vi går lite tillbaka i tiden så till dina tumultuariska, som du brukar säga, din bakgrund, så levde du då länge ett mer eller mindre bohemiskt liv, trots all planering, alltså fram till en viss tidpunkt. Och hade det ena och andra för det. Förlåt en sak. Min yrkesutövning har aldrig varit bohemisk. Nej, men livet. Men livet runt omkring min yrkesutövning var, skulle man kunna säga, du använde ordet tumultarisk och det är nog alldeles riktigt. Ja. Men eftersom jag praktiskt taget oavbrutet var sysselsatt, jag menar jag gick från film till film, jag gick från film till iscensättning, från iscensättning till iscensättning, oavbrutet år ut och år in, så blev det ju inte så värst mycket tid över till tumult. Någon tid blev det ju kanske lite tumultariskt, ja. Nej, men vad jag tänker på att jag undrade hur det hela gick ihop. Alltså inte, du hade mycket att göra. Du gjorde film och teater. Och så hade du bostäder eller ett liv som då alltså inte var på samma nivå. Hur gick det ihop att kunna leva ett icke-pedantiskt liv, om det nu var ett liv? Och sedan vara en fruktansvärd pedant när det gäller jobbet. Ja, men så jag levde ju oerhört enkelt. Jag vet, jag hade någon våning och så där stod det några möbler. Och sedan så gifte jag mig ju väldigt ofta och då så skulle det vara något sorts hem. Jag var inte speciellt intresserad
av inredningen och... Jag kommer inte mycket ihåg av mitt privata liv, om jag ska vara alldeles uppriktig. Om jag ska försöka att datera någonting så daterar jag efter filmer och iscensättningar. Det var den sommaren som jag gjorde Sommarnattens leende. Då vet jag det att det är 1955. Men alltså där ungefär alltså. Och jag är chef på Dramaten. Jo, jag blev chef på Dramaten, det blev 1963, det stämmer. Så ungefär har det varit. Men jag kommer ju inte ihåg till exempel när mina barn är födda. Jag vet ju inte hur gamla de är. Jo, jag vet ungefär hur gamla de är, men jag vet ju inte de årtalen när de är födda. Vilket ju är betänkligt. Men om man säger, om man säger att ett barn är fött mellan 2 filmer, så då vet du ungefär. Eller 2 iscensättningar. Ja, ungefär, ja. Jag tänkte bara på det här begreppet hem. Det fanns ju ett hem, alltså ett barndomshem, eller dina barndomshem. Och så hade du Uppsala, va? Och Dalarna. Men betydde hem någonting sedan under den här perioden? Nej, jag gjorde tillsammans med min 4:e hustru som var pianist, eller som är pianist, så gjorde jag en heroisk ansträngning att skapa ett hem. Djursholm? Ja, just det. Med villa och då ordentligt möblerat. Och med även vissa sociala ritualer. Men det gick ju väldigt snabbt över. Och det var en tid som du spelade borgare där. Ja, det var nog en ambition från min sida att bryta med den här tidigare något summariska privata tillvaron. Jag hade liksom inte någon privat tillvaro, Jörn. Jag tänker på det också att jag skrev ju också, och då, när jag skulle skriva så visste jag ju ofta inte vad jag skulle ta vägen. Så att jag hade ju alltid mag- och tarmsår, så då togs jag in på Sofiahemmet och så reparerade de mig där och så satt jag där och skrev, alltså på sjukhus. Du skrev inte dina manus och så, någonsin i det som kallades hem? Nej, aldrig. Utan jag bodde på något ställe uppe i Dalarna, något sånt där pensionat uppe i Dalarna, reste upp och bodde där och skrev. Nej, jag har aldrig... Nej, det är inte förrän jag fick Fårö. Det är precis 30 år sedan, på midsommaren 1967, så flyttade jag in på Fårö. Och sen dess har jag aldrig skrivit någonting på något annat ställe än på Fårö. Det fanns en sida i socialdemokratin som jag gillade oerhört, och det var att människor av helt olika uppfattningar som verkligen avskydde varandra, grovt uttryckt kapitalister och socialister, de kunde sätta sig ner tillsammans vid ett bord och så kunde de mala fram en riktigt grå kompromiss som de sedan höll sig till. Och jag uppfattade det som någonting så djupt tillfredsställande. Denna kompromissernas tråkighet, hederlighet, anständighet. Sen har ju mycket blod runnit under broarna sedan dess. Men vad är det för blod som sen har runnit? Ja, sen har ju, jag menar, de politiska förräderierna följt i snabb takt på varandra. Jag tror att sedan så kom
den politiska nomenklaturan, den kommer från den akademiska världen och förlorade kontakten med det Sverige som de första grundläggande politikerna hade. Ja, du har ju skrivit en bok själv om det här, du vet ju precis vad jag talar om. Ja, jag vet. Jag tror mig veta. Men alltså ungefär vilken tidpunkt? Men jag menar, sen var jag jag var trogen socialdemokrat Fram till när? ända tills jag upptäckte att de försökte alltså ta livet av mig och då, i samband med den där skattehistorien. När de försökte alltså att döda mig. Men ser du det som en socialdemokratisk komplott eller, Ja, det var eller bara byråkraternas? Nej, jag ser det som en utväxt på den nya socialdemokratins besinningslösa maktanspråk. Jag menar, de tillät sig ju praktiskt taget vad som helst. Och tilläts vad som helst. Den 30 januari 1976 togs Ingmar Bergman till polisförhör mitt under pågående teaterrepetition för påstådda skattebrott. Senare frikändes han helt. Då drabbades jag alltså av en verklighet som jag inte kunde manövrera. Och som jag inte kunde manipulera eller inte behärska. Utan då blev tillvaron för mig... Det har varit några få gånger i mitt liv. Vad då? Då blev tillvaron outhärdlig. Jag kunde inte leva längre. Vad säger en läkare till dig i en sån situation? Vad säger du? Vad säger doktorn? De säger låt honom få 8-10 milligrams valium om dagen. Och om han behöver flera så ge honom 2 till. Och så kan han få 2 Mogadon till natten. Jag frågade en gång en sån här shrink som var min gode vän. Så frågade jag, har du någonsin botat någon enda människa? Och då tittade han, det var en gammal man, en klok man. Han tittade sorgset på mig och sa, ja, Ingmar, bota är ett stort ord. Och han var mycket berömd för det att han var en guru för många. Han är död nu. Han var en guru för många. Den enda komplikationen med honom det var det att han behöll sina patienter en 18-20 år. Skulle du någonsin ha kunnat tänka dig i dina vildaste föreställningar att du underkastade dig någon sorts psykoanalys på annat sätt än genom att skriva? Nej, det tror jag inte. Den enda gången då, det var i samband med den där skattehistorien. Ja. Då satt jag på knäpphuset i 3 veckor. För jag ville ju ingenting annat och ingenting hellre än att hoppa utifrån balkongen. Och jag tyckte också att det var en dålig lösning så jag var med på det där att sitta inspärrad. Men sen var det ju det att genom den här oerhört tunga medicineringen som jag var utsatt för och som visserligen tog bort själva plågan, själva lidanden. Men den här medicineringen förändrade alltså min identitet undan för undan. Jag kände inte igen Bergman längre. Jag kände inte igen mig själv. Jag visste inte. Jag var så, gick där så beskedet och jag läste böcker och så sov jag mycket och så gick jag i korridorerna där och pratade med de andra dårarna. Och vi hade det ganska trevligt tillsammans och satt och tittade på en gammal trasig tv på kvällarna. Varsågoda, börja!
fick väl inte ens skräck för att du skulle permanent sjunka i ett tillstånd av passivitet eller förtvivlan? Ja, det var inte ens ett tänkande, Jörn. Det var inte ens utan det var bara en självbevarelseinstinkt. Och sedan, så om vi ska föra det vidare, så vet ju det att sen var det ju helt enkelt min aggressivitet Det var det jag menade. som alltså räddade mig. Därför att sedan så när skattemyndigheterna inte hittade någonting på de vägar de gick, så började de att köra med nya grepp. Och med utpressning och alla möjliga. Då blev jag så jävla förbannad så att jag beslöt mig för att jag skulle lämna Sverige. Och sen repade jag ju mig. Så att på något sätt så var det ju... kom ju min vrede då, den kom ju till hjälp. Vrede, jag var fullständigt rasande alltså. Och då jag blev frisk av det. Men du har inte haft någon annan period av det här försjunkandet? Jag har haft liknande, men inte på det sättet. Det är klart att min hustrus död, det var ett hugg emot överhuvudtaget min livsvilja och hela min existens, min verklighet, överhuvudtaget en livskatastrof. Men jag har aldrig, min sorg har aldrig varit förenad med någon vrede eller bitterhet eller cynism eller någonting sånt där, utan jag har bott i, vad man ska säga, jag har bott i min sorg som i ett rum och upplevat mig själv som invalidiserad, och jag tar mig fram och jag menar, jag är nu i mitt 80:e år och jag tar mig fram från dag till dag. Lite likgiltigt är det. Det finns saker och ting som är tråkiga och det finns saker och ting som är roliga. Kan du minnas vad du föreställde dig när denna exil började? Alltså föreställde du dig att resten av ditt arbetsliv, film och teater, skulle utspela sig utomlands? Jag kunde inte stanna i ett land där de ville ta livet av mig. Där de ville döda mig. Tänkte du då att du måste stanna någonstans? Vi reste ju från Sverige då i april, Ingrid och jag. Och vi träffades ju då i Paris. Ja, i Paris på Georges Saint. Ja, men sen åkte jag till Los Angeles och förhandlade då med Dino De Laurentiis som jag skulle göra 3 filmer tillsammans med honom. Först den här då. Glada änkan. Bland annat, tror jag. Vadå? Glada änkan. Glada änkan var det meningen, men det var också andra filmer. Vi skulle göra 3 filmer. Och sedan så åkte vi till Köpenhamn. Och sedan och jag längtade så fruktansvärt hem till Sverige. Det var ju sommar då. Så det var, och så en kväll så chartrade jag ett plan och så flög Ingrid och jag hem till Fårö. Och åkte upp då på kvällen upp till Fårö och satt på trappan och tittade på den här syrenhäcken som hade slagit ut. Vi satt hela trappan där i skymningen, det var en mild natt, mild ljus sommarnatt. Sen nästa dag så åkte vi ner igen och så fortsatte vi till München. Så att Sverige, förstår du det, jag var 8 år utomlands. Jag jobbade ju aldrig, jag arbetade ju inte i Sverige på länge.
Men då var det alltså inte bara svenska som språk utan det var också syrenhäcken. Jag menar Sverige. Ja, men sen var det en fantastisk känsla att komma hem och arbeta på svenska igen. Det var en otrolig känsla att få använda svenska språket igen. Stor vällust. Det var oförglömligt. Ingmar Bergman har skrivit originalmanuskripten till alla sina nära 50 spelfilmer för biograf och tv och till 7 spelfilmer som regisserats av andra. Där utöver teater- och operaregi under 60 års tid, sammanlagt över 120 iscensättningar, egna skådespel, dokumentärfilmer. Filmhistorien känner ingen motsvarighet. I filmen har du ju då och då och rätt ofta också varit betydligt mer experimentell än inom teatern. Filmerna har krävt sin form och iscensättningarna har krävt sin form. Jag har aldrig bestämt mig för att nu ska jag experimentera. Utan, om du förstår vad jag menar. Mm. Det har aldrig varit någon... det har aldrig varit något beslut ifrån min sida. Utan allting har fått den form som jag tyckte det skulle ha. Och sen... jag är så oerhört ointresserad av om jag experimenterar eller inte. Men är det då någonstans intuitiv? Ja. Jag menar, vem fan kan vara så galen att den skriver ett manus som viskningar och rop? Ja, men det är... Va? Ja, nej, det är alldeles... Det är så. Det var nödvändigt att skriva det på det sättet. Eller Persona till exempel. Mm. Eller den här sista nu som jag har skrivit, Trolösa. Så det har alltså fått sin form helt enkelt därför att det var nödvändigt att skriva det på det sättet. Eller göra det på det sättet. Men alltså du har inte tänkt på dramat, Nej. alltså dess... Nej, jag har inte tänkt någon gång överhuvudtaget. Nej, det var inte det jag menade. Men måste du ha, om vi går ännu längre bakåt i tiden, alltså Gycklarnas afton i fängelse. Mm. Tänkte du då inte heller? Nej, jag gjorde inte det. Ja, inte Gycklarnas afton, men med fängelse så var det väl så att det var första gången som jag fick göra eget. Det var första gången jag fick göra ett eget manuskript. Alltså det är klart, jag var ju alldeles galen av lycka och jag skulle ju ha in allting som jag hade gått och funderat på i den, så att den blev väl då, utan att jag egentligen ansträngde mig med det, så blev den väl besynnerlig, kan man säga.
Men du vill ändå inte påstå att du är en intuitiv berättare? Alltså en som inte... Ja, men är det inte du som har sagt någon gång att när du börjar någonstans och skriva så vet du inte riktigt vad det ska bli? Det stämmer nog. Det stämmer, ja. Ja. Visst. Och det är väl just intuitionen det. Och det är likadant med mig. Mm. Att när jag börjar skriva så har jag någon sorts grundscen, en utgångsscen. Jag brukar säga det att det finns, just i Visningar och rop så gick jag väldigt länge och hade en scen med 4 vitklädda kvinnor i ett rött rum. Och det var allt i stort sett. Ja, det var det enda. Och så började jag fundera. Sen började jag fundera på varför de var där och vad de sa till varandra och sånt där. Det var en mystisk scen och den kom tillbaka gång på gång. Jag fick inte någon ro för den scenen. Det är en slags drömbild. Ja, du vet ju själv hur det är. Och sen så börjar man nysta på en lång tråd som kommer upp någonstans ifrån. Och sen kan den tråden plötsligt gå av och sen så är det ingenting mer med det. Men sen 1, 2, 3 så är det ett nysta. Har trådar någonsin gått av? Ja. För dig? Ja, många gånger. Men inte sådana trådar som du har skrivit ett par veckor på eller i manusform eller något sånt? Nej, inte när jag har börjat skriva. För att i och med att jag har börjat skriva, alltså då har jag gjort mina arbetsböcker. Där jag har skrivit oändligheter, massor. Men i och med att jag börjar skriva manuskriptet, då vet jag ju. Ja, vad handlar arbetsboken om? Det är om precis allting. Ur arbetsboken växer då det här manuset? Ja, det är precis det. Ja, det vill säga ofriserat, fullständigt. Och att bedriva arbetsböcker det är roligt. Har du hållit på med det alltid? Ja, alltid. Aha. Alltid. Förr hade jag ju inte så mycket tid, men det menar när jag har fått tid på mig så att många gånger, det vet när jag var yngre och skulle tjäna pengar till alla mina fruar och alla mina barn, så fick jag så att säga börja med manuskriptet pang dvärs direkt alltså. Men nu kan jag ligga på soffan och leka med tankarna och ha roligt med dem och se på bilder, göra research och sånt där vidare som är väldigt skojigt. Men arbetsböckerna är alltså oläsliga för alla utom för mig. Men sen ur detta stora antal arbetsböcker så sen börjar själva skrivandet, alltså av manuskriptet. Och det går förhållandevis snabbt, men det är jävligt tråkigt. Och det går snabbt därför att det är så tråkigt. Det är så in i helvete tråkigt att sitta. För det är precis samma sak som när man ska göra en teaterföreställning och sitter och ritar upp scenerierna. Alltså hur de går och står och var de står när de säger det och sådär. Det är helvetiskt ledsamt. Och när jag skriver då manuskript, då skriver jag ett visst antal sidor om dagen. Skulle du någonsin ha kunnat tänka dig att skriva för någonting på något annat sätt än för hand? Det är aldrig. Varför? Jag kan inte skriva på maskin. Ja, jag kan inte. Jag har försökt. Är det fysiken i detta eller är det... Ja, det är fysiken. Det är så djupt otillfredsställande. Det finns nämligen i det här att jag har alltså en viss sorts block som jag har skrivit på. De fanns när jag var manuskriptneger på Svensk Filmindustri och anställd som manuskriptförfattare där då, 1942. Då fick man en sorts gula linjerade block som var så här stora ungefär. Och då skriver man ju alltid för hand. Och med en reservoarpenna med bred udd på. Och så skrev jag på det. Sedan har jag alltid skrivit på dessa gula papper och dessa block. Men får du tag på det? Nej, nu, så
för 20 år sedan eller någonting sånt där, så visade det sig att då tillverkades inte de där blocken längre. Så då fick de tillverka 800 sådana block åt mig. Och jag har fortfarande, några stycken kvar. Jag har fortfarande några stycken kvar. Jag räknar med att de ska räcka till mina döddagar. Därför att, förstår du, nu skriver jag med kulspetspenna, men inte med vilken jävla kulspetspenna som helst. Utan det ska vara en alldeles speciell kulspetspenna och med en väldigt tjock kula. Och det själva skrivandet, trots att min stil är så svårläst, själva skrivandet bereder mig en njutning. Jag tycker om att skriva för hand. Det ger mig en stor tillfredsställelse. Och dessutom så, genom det att jag alltid skriver på samma block, så vet jag hur mycket det är jag har skrivit alltså. Så att, och jag skriver ju aldrig mer än 3 timmar. Alltså när 3 timmar har gått, så även om jag är mitt i en scen eller vad fan den är, så lägger jag ner arbetet. Jag slutar för dagen. För det är så tråkigt. Men arbetsboken, det är roligt. Det är roligt. Det är själva den kreativa processen. Att skriva manuskriptet, det är den ordnande processen. Skulle du själv anse att du har någon sorts ritualmässig vidskepelse kring dessa block och dessa pennor och platsen och dessa 3 timmar, eller är det bara arbetstid? Det är ritual. Det är noggranna ritualer. Inte tala i telefon med någon, gå ut promenad, först äta frukost, stiga upp tidigt, äta frukost, gå ut på promenad, inte läsa tidningen, inte tala i telefon, sätta sig ner vid skrivbordet. Skrivbordet måste vara välstädat. Det får inte ligga saker där huller om buller. Jag är maniskt pedantisk när det gäller hur det ska se ut på mitt skrivbord om jag ska kunna sitta där och jobba. Och sedan så när jag har skrivit då i 45 minuter, då tar jag mig en rast. För då får jag vanligen ont i ryggen och så går jag ut. Och går i mitt 54 meter långa hus. Eller går ut och tittar på havet eller någonting sånt där en kvart. Och sen så går jag in och sitter och skriver 45 minuter till. Och sen så det där manuskriptskrivandet det är en Pflichtübung. Men det här är någon sorts kamp mot någon sorts oro. Kamp mot oordningen, slarvet, kaos. Också psykologiskt. Bristen på disciplin. Du har ju aldrig haft någon brist på det. Jo, nej, jag har aldrig haft någon brist på disciplin, men hade jag haft det så hade det gått riktigt åt helvete, det kan jag tala om för dig. Därför att jag har hela tiden en ständig kamp med min disciplinlöshet. Men det går inte att vara odisciplinerad i mitt yrke, det finns ingen möjlighet. Och därför så har jag blivit så fruktansvärt och för många påfrestande pedantisk. Det är en egendomlig kontrast mellan 2 saker. Och det ena är att du beskriver, både i film och i självbiografi och allting, demonerna skrivna med. Å andra sidan, alla de bilder som finns här, det är från inspelningar på teatern och film, verkar du vara på gott humör. Jag tycker att det hör till en regissörs skyldigheter att vara på ett gott arbetshumör. Att skapa en sorts trivsel omkring själva yrkesutövningen.
Utan att det ska finnas i det här arbetsrummet. Känsla av trivsel. Ja, och trygghet. Och det är väldigt viktigt. När jag var ung så förstod jag ju inte alls det. Utan då släpade jag ju med mig in mitt privatliv och mina bakfyllor och mina fruntimmershistorier och mina tillkortakommanden och mina dumheter. De släpade ju med mig in i studion eller på teaterscenen och for fram som en jävel. Och skapade därigenom oerhört obehagliga och otrevliga situationer. Men annars så finns det ju någonting som heter pedagogiska utbrott. Och de kan man ibland behöva använda sig av. Men det är väldigt överlagda anfall av vrede. De är väldigt genomtänkta. Och det är punktbombningar för att de behövs. Det får inte bli hur jävla mysigt som helst i en studio eller på en teater. På teatern. Utan någonstans så ska vi känna. Och de här människorna som man jobbar med, de är ju så oerhört ambitiösa för det mesta och så oerhört känsliga. De känner ju att trots att vi leker en lek, trots att det ser skojigt ut, vi håller på och vi skämtar och vi berättar roliga historier och vi kopplar av och sånt där vidare, så känner ju de att det här är ändå på liv och död. Och när jag säger på liv och död så menar jag faktiskt det. Det handlar det också då om att hålla ett visst tempo? Ja, och i väldigt hög grad. Väldigt hög grad. Till exempel det här när man börjar i ateljén, filmateljén, klockan 9 på morgonen. Då ska man börja klockan 9 på morgonen. Den första scenen ska vara tagen klockan 10. Man ska på något sätt alltid starta punktligt. En dag får inte börja med ett oändligt diskuterande. Överhuvudtaget, pratandet är för mig en styggelse. Därför att då är det 2 eller 3 eller flera kanske som är inblandade. Medan en oändlig massa människor står runt omkring och kroknar. Och tycker att det är jävligt tråkigt. Jag tycker alltså alla såna här diskussioner av olika slag, det gäller likadant på teatern, ännu mera på teatern. De får man förlägga utanför repetitionerna. Men då har vi utanför studion. Men då har vi det. Då har du då lyckats skapa en gräns mellan det här som du själv kallar demonerna och en filmstudio eller en teater. Demonerna, alltså de ska på något sätt vara spända framför vagnen. De ska vara med därför att jag lider till exempel av, vad ska jag säga, misstänksamhetsdemonen. Jag är en oerhört misstänksam människa. Och hypokondrisk kanske också. Låt oss inte hålla på att räkna upp demonerna för helvete. Men jag menar, de ska finnas närvarande, förstår du? De ska stå i vakt och parad så att jag kan till skådespelarna förmedla hur misstänksamheten fungerar och hur hypokondrin fungerar i gester eller tonfall eller i rörelser. Det är självklart att demonerna måste vara med inkopplade. Det vore oerhört riskabelt att inte ha dem med sig. Men de ska vara oerhört välbevakade. För, du vet, så länge jag är inne i studion eller på teatern, då är det ett av mig kontrollerat universum. Då är till och med demonerna kontrollerade. Jag menar, passionerna är kontrollerade. Allting är under kontroll. Det är min kontroll. Men i det ögonblicket som alltså ljuset släcks ner och
kamerorna stannar och jag går ut genom sceningången. Eller ännu tidigare. Eller repetitionen är slut. Eller inspelningen är avslutad för dagen. Då har jag ingen kontroll längre över demonen. Då är det inte mitt universum längre. Då är det, så att säga, det ofta oförutsägbara universum som jag försöker och alltid har försökt att kontrollera, men som ständigt har jäkat mina ansträngningar. Då är det som gäller. Ingmar Bergman gifte sig i november 1971 med Ingrid von Rosen. De levde samman under 24 år till hennes död 1995. Jag kan inte komma ifrån att tänka på det faktum att inte bara dina filmer utan du själv har på ett osedvanligt sätt varit omgiven av sjukdom och död. Och ja, det är nu de två, sen Ingrid gick bort alltså. Då trodde jag ju, och var ju i och med att Ingrid blev sjuk, så trodde jag ju att, och var övertygad om att nu var min verksamhet, min kreativa verksamhet helt och hållet avslutad. Men så länge Ingrid levde så var hon ju väldigt angelägen om att jag skulle hålla igång min verksamhet. Så jag gjorde 2 iscensättningar, i alla fall en. Under sjukdomstiden? Ja. Mm. Och sedan fortsatte jag menar, sen efter Ingrids död, då kunde jag inte skriva överhuvudtaget. Skrivandet var fullständigt förlamad. Jag kunde sitta timmar framför skrivbordet och det blev ingenting skrivet. Men så det är en annan sak att sitta ensam och skriva och det är 2 helt skilda saker. Men står det 10 skådespelare mitt emot en och säger gör någonting med mig, alltså en iscensättning, då sätter de mig i rörelse. De kräver av mig att jag ska göra någonting. Och det har varit det kan jag säga att det har varit en stor lindring i den här väldiga saknaden som jag har upplevt. Så har det varit att gå till teatern och möta skådespelarna och tvinga sig själv till någon form av aktivitet. Medan skrivandet har varit fullständigt dött. Har skrivlustan kommit tillbaka nu då? Ja, det var mest som ett jag tänkte det att nu måste det bli någonting gjort. Så jag var på Fårö redan i början av april i år och satt mig ner framför skrivbordet. Och bara för att hålla handen igång så bestämde jag mig för att min första arbetsbok, där kallade jag för 5 sidor. Jag bestämde mig för att jag skulle skriva, jag skriver alltid för hand, att jag skulle skriva 5 sidor om dagen. Om vad som helst. Och så på det sättet började det. Och sedan så småningom så kunde jag lura mig själv in på själva historien. Men det tog en jäkla tid alltså. Blev det 50? Det var då var det 5, 8, 10 sidor om dagen. Om allt möjligt. Men det var ett sätt att öva språket, för språk. Det var ett bergsprängararbete, Jörn. Därför att allting var igenrostat, inrostat och förstenat alltså. Jag var verkligen i dåligt skick. Men att leva med sorgen, jag tänker bara på att din far dog, mamma dog, din bror dog. Det var inte samma sak. Nej,
Det var det inte alls. Det var det inte alls. Det är numera det är en sorts form av invalidisering. Vi levde tillsammans i 24 år. Och vi levde mycket nära varandra och i ett väldigt gott förhållande, ett gott kamratskap. Och jag kan inte kalla det för någonting annat än en invalidisering. Och jag kan väl säga det att bli av med en kroppsdel eller bli av med en del av sin kropp, det gör fortfarande ont egentligen ständigt, men jag har lärt mig en teknik som gör att jag kan leva med det någorlunda. Vad är den teknik? Vad består den i? Att arbeta? Att arbeta? Ja, det är ett av sätten är att leva en mycket strängt inrutat liv. Att varje timme har sin uppgift. Att jag följer ett oerhört noggrant uppgjort mönster. Men det har du väl gjort så länge? Ja, men numera kanske än tidigare. För att inte falla i bitar. Och är det anledningen till att du egentligen inte vill träffa, jag menar du har blivit lite mer eremit? Ja, i mycket högre grad. Vill du inte se nya människor? Nej, jag har svårt för det. Jag pratar gärna i telefon. Ja. Jag tycker telefon är ett underbart instrument. För att man kan ha stor glädje av att vara goda vänner per telefon. Men jag lever nu huvudsakligen ensam. Helt ensam och trivs mycket bra med det. Det gör också att det blir uthärdligt. Detta med förutsägbarhet, så är det som gör att du vet tider på dagen då du gör det och det. Mm, just det. Och sen Shakespeare säger någonstans om sömnen att den är bästa rätten upp på livets bord. Var dags välkomna död. Och jag tar ett sömnmedel på kvällen. Och kan sova då 6 timmar på det. Jag tror att det är ett Bergman-citat som jag minns. Om det är från något av manuskripten eller vad det är, som lyder så här att det som är läskigt med döden är att man inte vet vad som händer efteråt. Det är alltså oförutsägbart. Mm. Sedan, det är alldeles riktigt, jag levde ju när jag var ung, så levde jag med en stor dödsrädsla. Jag hade en förfärlig dödsrädsla. Och det var egentligen genom 7:e inseglet som jag någorlunda kom till rätta med den där dödsrädslan, för jag skrev ju om den då. Om digerdöden. Och sen så blev jag opererad en gång, en bagatelloperation, där jag helt enkelt fick för mycket bedövningsmedel. Så att de höll aldrig på att få liv i mig igen. En liten operation. Och jag var borta i 8 timmar. Och de hade oerhört svårt att få liv i mig. Och det intressanta var att för mig
var de 8 timmarna inte någon timme alls. Det var inte ens någon minut. Det var inte ens någon sekund. Därför att jag var fullständigt borta. Jag var fullständigt utsläckt. Det är alltså 8 timmar som är fullständigt borta ur mitt liv. Och det kändes då utomordentligt betryggande när jag tänkte det att så här är döden. Först är du någonting och sedan så är du inte längre någonting. Du är non-existent. Du finns inte längre. Det är som ett ljus som blåses ut. Det som har komplicerat, och det gav mig en väldig trygghetskänsla. Det som har komplicerat den här tryggheten och känslan av det totala utslocknandet, det är Ingrids död. Därför att jag har oerhört svårt att tänka mig eller föreställa mig att jag inte ska möta henne igen. Ja, det är en outhärdlig tanke. Och därför så har de här 2 tankegångarna kommit i svår konflikt med varandra. Jag har försökt att skriva om det, men det kan jag inte ännu. Det dröjer nog ett tag. Men dessutom så är det ju så att jag ofta upplever Ingrids närvaro. Jag menar, I rummet? Ja, inte som spöke, men jag känner på något sätt att hon är alldeles intill mig. Och då om det är så att säga en projektion inifrån mig eller om det är en realitet, det är ju egentligen likgiltigt. Ja. Men sen om man lever mycket ensam så börjar man ju också tala för sig själv. Och jag har ju då konversationer som jag för med Ingrid. Jag tycker också att hon svarar mig. Ibland tycker jag att hon ger mig goda råd. Och att hon har synpunkter på vad jag gör och inte gör. Och det är väldigt, och det är tröstande, så det finns en stor lindring i det. Det är alltså inte tungt att föra en sån här osynlig dialog så att säga. Nej, det är tvärtom. Det är väldigt tröstande. Och det är därför jag kanske tycker att att vara i Stockholm är så påfrestande. Ja, därför att i Stockholms, och det är väl därför också som jag nu ska bli Fårögubbe. Fårögubben kan ju inte göra teater. Nej, men det behöver jag inte göra. Jag behöver egentligen inte hålla på med det längre så mycket, förstår du. Men utan nu så därför att Fårö, naturen där är ju väldigt, jag har väldigt närhet till den naturen och känner en väldig hemkänsla där. Jag känner mig aldrig hemma i Stockholm. Jag känner mig aldrig hemma någon annanstans än på Fårö. Men på Fårö, där kan jag vara, där kan jag leva. Och där känner jag också större närhet till Ingrid. Har det ingenting att göra med det faktum att om du tänker på stranden, en havsstrand som Fårö, så är det ju, havet är på något sätt oändligt. Det är en slags evighet. Ja, det är en god känsla. Den här närheten till havet. Den här väldigt karga naturen som inte har så väldigt många färger och som är så oändligt vackert proportionerad. Och så havet och horisonten då, det är ofattbara att vara omgiven av det. Det är ganska tröstande. Du talade nyss om sjunde inseglet då. Ja. Och då hade vi gjort ganska många filmer som rör sig kring religionsproblematik på ett eller annat sätt. Alltså det finns där, här och där.
framförallt nattvardsgäster naturligtvis. Så. Ja. Men då kan man ju fråga sig att du har varit upptagen med den här, i varje fall det yttre kring religionen. Så är det så att när fan blir gammal så blir han religiös? Eftersom du har bekämpat det. Nej, jag är inte vad man menar med religiös. Inte alls. Nej, inte det minsta. Inte på något sätt. Däremot har jag väldigt många föreställningar om andra verkligheter som omger mig. Och kan också få en upplevelse ibland av att vi är inskrivna i ett oändligt stort mönster som vi alltså inte kan analysera, som vi helt enkelt inte kan ta in och inte förstå. Man kan ana det ibland. När du hade skrivit Laterna Magica färdig så fick jag ett brev av dig. Och där står så här. Jag är nu på väg ut ur allt sammans utan bitterhet och med en stor känsla av frid och tillfredsställelse. Nu gäller det bara att organisera epilogen så att den blir någorlunda trevlig. Man måste ovillkorligen ha något annat än teatern mellan sig själv och döden. Och så har du under 10 år producerat ett stort antal böcker, manuskript, tv, film, teater. Så man kan ju inte kalla den epilog. Ja, det förvånar mig att jag redan då började tala om epilogen. För att nu gör jag det väldigt ofta och med stor inlevelse. Jag tror att orsaken till att det blev så mycket gjort, det kan vara det att jag slutade filma. Och filmandet är ju både fysiskt och psykiskt ansträngande. Och plötsligt själva filmarbetet är så påfrestande. Och när den där påfrestningen föll bort så fick jag ju en massa tid över och massa kraft över. Och lust. Jag undrar bara om det blev lättare eller svårare med åren. Om du tänker på att du, när du gjorde Fanny Alexander så hade du gjort film i nästan, vad blir det, 40 år ungefär. Någonting sånt. Ja. Om du tar med kris då så blir det då mycket lång tid. Så borde det inte ha blivit lite lättare eftersom du kunde hantverket? Nej, det blev värre. Det blev svårare. Det blev därför att är det Antonioni som har sagt att varje kamerainställning är en moralisk angelägenhet. När man är ung och gör film, och det vet du väl själv, så är man ju när man ser tagningarna och får till det, så är man ju glad bara gubbarna rör sig. Och man kommer någorlunda rätt. Men sen när man blir äldre och håller på länge så känner man ju att det faktiskt, på den här scenen, det finns bara en lösning. Och jag hoppas nu innerligen att jag har hittat den lösningen. Vad skulle du vilja tänka dig att man sa om Bergman om 20 år? Eller 30 år? Eller vad skulle Bergman säga själv? Det är en tanke som jag överhuvudtaget aldrig har tänkt på. Jag är så 100% inställd på att jag tillverkar bruksvaror. Både på teatern och på film. Och om de överlever mig
eller inte överlever mig. Eller vad människor säger. Det är mig fullständigt likgiltigt. Det kan du lita på. Nu är jag fullständigt uppriktig också. Men det är alldeles likgiltigt. Du ska ju komma ihåg att du finns redan i språkbruket. Du kan läsa en roman av Naipaul, du vet den här Trinidad-författaren. Ja. Och så för två människor en dialog i den afrikanska natten. Ja. Och så säger jag den ena till den andra att det här är ett Bergman-landskap. Jag menar, det finns i det kulturella... Ja, men det som jag säger, det som jag har sagt tidigare, allt det där. Allt det där är som om det gällde någon annan. Det har på något vis inte med mig att göra. Jag börjar nu repetera en pjäs. Jag gör en iscensättning. Jag börjar nu på tisdag. Och den förskräckelse jag känner då, det föregås alltså av en sömnlös natt och en stor förskräckelse. Och det lönar sig ju inte då att jag försöker att säga till mig själv, ja men jag har ju gjort det och det och det och det har lyckats. Och jag är ju faktiskt världsberömd och jag är omskriven och människor är oerhört snälla mot mig. Det hjälper inte. Därför att jag går till den där repetitionen och tänker bara en enda sak. Måtte den här repetitionen gå bra. Måtte det bli meningsfullt. Måtte det bli levande. För jag tror att det är det enda. Både när jag går in i studion som med de här tv-filmerna eller filmerna som jag gör, tv-pjäserna, eller på teatern, så det enda som betyder någonting när jag arbetar, så är det att arbetet ska vara meningsfullt för de som utför det och sedan också vara levande. Alltså att det ska leva sitt eget liv. Det är det enda som jag är rädd för, och det ska Gud veta att jag är oerhört rädd för. Och det är det att plötsligt förmågan att göra någonting levande och berörande, att den ska tas ifrån mig eller att jag ska förlora den. Att jag plötsligt inte längre vet hur man gör. Eller att tiden går ifrån mig. Eller att jag står där och människor gör som jag säger av hövlighet. Men framför allt, för jag menar, jag förvånar mig lite grann själv över när jag tänker på den här tisdag morgon klockan 5. Och att jag vet att ångesten kommer att pågå till jag går in till repetitionen. Och efter 5 minuter så är den borta. Men jag vet att dessförinnan så är förskräckelsen total. Och så har det alltid varit. Så har det varit. Du kanske inte tror att det är sant, men det är faktiskt så. Jag menar, varenda inspelningsdag i mitt liv, varenda repetitionsdag i mitt liv, så har jag haft, naturligtvis mer eller mindre, men alltid
denna förskräckelse, denna ängslighet att jag kan inte uttrycka det på något annat sätt än denna ängslighet att det jag gör inte ska leva. Att det ska vara stendött. Och det har ju hänt mig många gånger. Ja. Att jag har haft stendöda dagar. Och det är det förfärligaste som finns. Det är sånt som jag kan drömma om fortfarande. Du vet, jag har inte så mycket mardrömmar. Men det är min återkommande mardröm. Så är det att jag gör sånt som är stendött. Att jag inte får liv i det jag gör. Det där, nu tänker ju vanliga människor så här att de har de är en del av ett arv och det är någonting som går vidare. Deras barn eller vad som helst. Men du ser att det är hantverk. Det är ingenting som... Det finns det någonting som går, som fortsätter. Min relation till teatern, iscensättningen eller filmen eller tv-produktionen, det är och detta är inte något koketteri utan det är så, Jörn. Det är i första hand att jag är en hantverkare och jag gör ett bra hantverk. Jag gör en produkt som ska användas. Och jag blir väldigt ledsen om det plötsligt visar sig, ingen vill använda min produkt. Jag tycker det är det enda riktigt tråkiga, så är det när någonting som jag har gjort inte blir använt. Och jag kan vara väldigt stolt, yrkesmässigt stolt, över att jag har gjort ett bra arbete. Det är alltså det som är det grundläggande, det är det preliminära för mig. Så är det. Det som att göra en bra bruksartikel, ett bra bord eller en bra stol.